Varmt välkomna till Nordmarkens pastorats andakt den första advent. Och idag så är vi i Silbodals kyrka med den här andakten. Ja, vi är här i en tid som vi aldrig någonsin hade kunnat föreställt oss att vi skulle få fira första advent i. Den är så oväntad och den är så oönskad och så ovälkommen. Så vi funderar nästan på om vi vill fira varken advent eller jul. Men vi är ändå här för att hålla andakt. För att på alla sätt vi bara kan på något vis hjälpas åt och fortsätta hoppas. Och fortsätta att vänta på en ny tid som ska komma. Så nu är vi här och firar våran andakt tillsammans. Jag ska läsa texten för den här söndagen som är ifrån Matteusevangeliet kapitel 21, 1-9. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något så ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaks dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion: se, din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar ifrån träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som gick efter, ropade: Hosianna, Davids son, välsignade han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. Här går de, folket i Jerusalem, och de ropar Hosianna, som betyder just rädda oss eller fräls oss. Och det där ropet, det tycks så oerhört aktuellt. En hel mänsklighet ropar på räddning, på befrielse från det som just nu har fångat oss, det här viruset. Vi vill nästan inte ens tänka på det, men vi måste förhålla oss. Och det vi behöver just nu, det är så mycket tålamod vi bara kan. Tålamod och ro och orka vänta på att det ska bli en ny tid. Och hur ska vi stå ut, tänker vi? Jag tror att vi just ska söka ljuset. Kanske alla adventsljus som kommer att lysa i fönstren nu den här helgen och alla stjärnor hjälper oss att våga hoppas på en ny tid som ska komma. Och de här ljusen får på något vis vara en vägvisare för det. På en ny tid, ja, för den här världen, när vi ska få börja och uppleva att det blir kanske normalt igen. Och också en ny tid i världen när Jesus ska få träda in i vår mänsklighet ännu en gång och vi ska få fira jul. Och på den här vägen nu vi har att gå så behöver vi ta fram allt vad vi kan av värme, kärlek, omtanke, medmänsklighet på det sätt som det går just nu i den här stunden vi lever i. Så var du gör, tänd ditt adventsljus och fira att Jesus är på väg. Och kanske att du måste minnas allt det som du har fått fira tidigare år för att på något vis orka det här året. Men jag hoppas och ber att de här ljusen ska få peka på en ny tid som ska komma, där Guds frid ska få råda. Vi ber. Du evige Gud, alltings ursprung och livgivare, till dig ber vi för hela vår värld. För hennes skönhet och framtid. Inför dig som är världens ljus lyfter vi fram det svåra, bristen och smärtan.
smärtan och orättfärdigheten. Må ditt rike komma och din vilja ske. Vi ber just nu för det, allt det som vi lever mitt uppe i och måste förhålla oss till. Kom med din frid in i den här situationen så att vi inte tappar hoppet utan att vi ser en framtid. Tack att du är den kärlek som bär genom oro och längtan. Amen. Och så ska vi också be den bönen som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Innan den här andakten får klinga ut till ytterligare en adventssalm så vill jag bara berätta för dig att du får gärna skänka en gåva till Svenska kyrkans advents- och julinsamling som har som ärende den här julen att ge alla flickor ett värdigt liv. Och det kommer ett nummer i rutan som du kan få swisha pengar till. Och vi kommer att fortsätta att hålla adventsandakter så här. Och våra gudstjänster kommer också att finnas att tillgå på nätet. Var rädd om dig nu och vi får hålla ut tillsammans. Och till sist ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig av sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.